till medlemmar på min YouTube-kanal. I dagens video så ska jag faktiskt testa Ramlösa Mark. Smaka mark. Har du testat det innan? Jag vet inte hur det smakas, men jag misstänker att det ska vara mark på bänken. Så, mark på bänken har vi här. Så, testar vi. Många vill kanske inte bara få ha annat glas, men för att jag ska hålla dricka den här enkelt, så vi tar smak just. Mango. Mango fram från Ramlösa hälsopron. Det är en smak av mango gör den faktiskt. Bra kolsyra. Väldigt gott. Köper honom igen faktiskt. Så den får faktiskt en 0-10. En stark 9 faktiskt. Jag ska bara köpa den faktiskt. Så yes. Jag hoppas att ni gillar min video. Där jag testar Ramlösa Mango. Så syns vi nästa video.